Det ska snöa ymnigt i stora delar av landet idag. Ett av de ställena vet vi är Östersund, för jag har nämligen med oss Marcus Noterius innan. Ja, precis, där han berättade hur det bara räknar ner. Det ser ut som att det fortfarande gör det. Men Marcus, nu ska det ju handla om att ni firar nationaldag i Jämtland, men framförallt om snowcross. Vad är det för något? Exakt, och då är det ju väldigt bra att det snöar så att det finns snö i backarna när man ska åka. Vi ska prata om den här sporten som man väl egentligen kan gå till mig själv. Kanske mest syssla med när man har barn och ute med barn i backen och åker. Men det här kan man göra även som vuxen, eller hur? Oh ja, det här är en sport öppen för alla. Berätta om själva sporten. Ja, vi kör ju ett snowcross-stuk på det hela. Vi har en grävd bana här som är befintlig året runt, men vintertid då snölägger vi med den. Och sen släpper vi ner våra gäster med kälke helt enkelt. Och berätta lite om de här, säger man bob eller snowcross eller vad säger man egentligen? Nej, det är lite delade meningar. Ja, vi kör ju snowracer eller ja, rattkälke kanske. Berätta, det finns lite olika varianter. Ja, vi har ju lite olika typer. Beroende på hur stor man är eller hur snabbt man vill åka. Och hur bra man är på att åka. Ja, hur bra man är. Men de här som står här då? Ja, det är olika varianter helt enkelt på våra kälkar. De är lite större och vi har egentligen två kälkmärken på marknaden som vi använder oss av då. Mm. Och det bästa med att åka sån här kälke, vad är det? Ja, frihet. Det är roligt att tävla med sina kompisar. Vi kan det är fart, fläkt och just tävlingsbiten i det hela. Det är kul att knäcka brorsan. Den här är ganska viktig. Jag ska ju testa det här sen. Den här saken, är det bromsen det här? Ja. Den här är ju kommer jag att ligga på sen tror jag. Den är ju väldigt viktig. Och du säger man ska aldrig tveka. Det är bra. Och skillnaden åka liksom, man pratar om åka madrass och åka pulka. Skillnaden på det då jämfört med åka sån här? Nej, i den här backen då använder vi oss av kälkar med någon form av styrning. Det ska vara lite kontrollerat ändå. Lite säkrare? Ja, säkerheten först. Och ni är ju faktiskt Sveriges största kälk- och skidklubb. Ja, vi är ungefär 250 medlemmar i dagsläget. I den här lilla byn där vi är det nästan alla i hela byn? Eller? Ja, och några till. Ja. Okej, och nu ska jag ta mig upp här sen med kälken. Ska vi gå fram där kanske mot liften? Vad ska jag tänka på? Nu då, för nu är det på tappan här också. Vad ska jag tänka på nu för att åka liften? Stå på knä, ta liften och så sen är det bara att hålla i sig till vi är uppe. Ja. Ja, men vi går väl fram här då helt enkelt och kollar här hur jag ska göra. Och då börjar man här, lite bakom. Du får nog kanske hjälpa mig där lite grann. Och sen ska man ner på knä, sådär. Och sen, sådär. Och sen ha in den där. Och sen är det bara att åka. Okej, vi testar hur det går här då. Ja. Oj, jäklar! Oj, förlåt. Sådär, ja. Ja, vi lämnar väl tillbaka till studion och sen ska jag försöka ta mig ner också för den här backen. Vi kommer tillbaka om en stund. Alltså så roligt, Marcus. Hur tänkte han nu? Han bara, oj, nu försvann jag visst upp för backen här. Alltså, underbara Marcus Noterius. Ja, fantastiskt. Vi får ju komma tillbaka till honom så får han visa hur det går till. Men jag, alltså, nu kanske jag är tråkig och gammeldags, men jag tänker så här. Det är alltså en sport numera att åka gammal bob som vi ju gjorde hip som happ när vi var små. Kallas det bob när du var liten? Ja, okay. Är jag så mycket äldre än vad du är? Nej, men jag har aldrig sagt bob. Men inte bob, det finns väl fortfarande bob? Ja, men jag tror att det är märket som kanske... Men då hette, det fanns bara en på den tiden när jag var liten. Jag. Vi hade inga mobiltelefoner, fanns inget internet. Nej, det hände jag heller i sig. Så att, nej. Ja, då förstår jag vad du menar. Nej, men precis, att det nu har utvecklats så, det är lite roligt kanske. En riktig sport med Sverige Cup och allt möjligt. Ja. Väldigt roligt. Ja. Och det där, precis det han gjorde nu, att få åka lift upp för backen när man ska åka kälke. Ja. Det är det man har önskat. Ja, en dröm. Jämt. Hela uppväxten han fick släpa den upp. Men han kommer tillbaka i alla fall och ska se hur det gick och komma ner. Precis, och också, vi ska dubbelkolla hur väderläget är lite mer norrut i landet. Där det ju faktiskt har utfärdats varningar hela morgonen. Ja, pratas om 20 cm snö och underkylt regn och allt sådär. Mm. Nu byter vi ämne till det. Vi ska ha fått in Martin Forster här, psykolog, barn- och ungdomspsykolog. Mm. Jag har en fråga till Marcus Noterius, som ju lämnade oss på en sån här kälke och försvann bort. Vad hände? Hur gick det, Marcus? Ja,
De pratar ju om att det här var en säker sport, men jag vet inte, för kläderna är inte så säker. Jag är på hela byxorna här. Men man får offra sig lite grann. Då får vi hoppas cheferna lyssnar nu. Marcus ska ha ett par nya byxor. Herregud, men du kom upp och sen har du åkt ner, eller? Precis. Ja. Ja, men det gjorde jag. Jag kom upp och nu om en stund ska jag testa att åka upp igen och så ska jag ta mig ner för backen. Så, ja, ni kan ju räkna ut hur det går. Det kan ju gå hur som helst. Ja, du är väldigt kort bara, Marcus. Vi ser att det snöar mycket här nu och det ska fortsätta göra det i norra Sverige idag. Det stämmer. Här i Jämtland pratar SMHI om en klass 1-varning. Även Dalarna, Värmland, Västernorrland och Gävleborg. Och det snöar ju här hela tiden. Och man pratar om att det kan komma 2 decimeter snö. Och det är ganska dålig sikt på sina håll också. Men om man befinner sig här som jag i en skidbacke så är det ju bara helt underbart vinterväder. Men om man är ute med bilen och kör på vägarna kanske man ska ta det lite försiktigt. Ja, det är bra. Ja, stort tack, Marcus. Se till att gaffa byxorna där innan du ska sätta dig på kälken. Vi får hit en mello. Välkomna tillbaka efter Paolo Robertos middagstips. Hur gick det nu? Vad var det han lagade egentligen? Det var en pesto, en egenlagad pesto med zucchini. Precis. Väldigt gott såg det ut faktiskt. Mm. Så att, och vegetariskt. Mm. Heja. Heja, heja. Nu är timmen slagen, eller klockan är slagen, för nu ska vi äntligen få se hur Max Noteus tar sig ner från den där backen i spruckna byxor och en lite för liten snowracer. Precis. Ja. Nu är inte han med i Sverige-kuppen, men han provar att köra i alla fall. Ja, nu har vi tagit oss upp med liften här för backen i Persåsen och snart ska jag få testa åka ner för branterna. Det känns lite pirrigt här. Vad ska man tänka på som nybörjare? Jag vet, kör sakta och försiktigt med backen till att börja med. Är man nybörjare, då tar man det lugnt. Vad är det svåraste med att köra det här då? Nej, egentligen ingenting. Utan det här är en sport för alla. Så att alla kan vara med, alla kan köra. Om barnen klarar det, då ska jag klara det också. Det tycker jag verkligen. Bra, och vi har ju ett gäng här. Barn från bygden här som brukar åka. Åker ofta? Ja, faktiskt. Vad är det roligaste med det här med att åka kälke då? Ja, man får köra fort och så får man hålla på och svänga. Och, ja, det är väldigt kul. Just det, man kan både med farten och så svänga där. Ja. Ja. Vad är det svåraste då? Tycker du att det är svårt eller? Nej, men när man är nybörjare är det lite svårt att hålla koll på svängarna. Ja. Tycker du att fler vuxna borde åka så här? Ja. Ja. Jag tror att det är farten som är härligast eller? Ja, det är det. Hur tror du att det går för mig nu då? Bra. Lite tveksam med rösten där. Bra. Ja, vi får se. Och vad är det för backe jag ska åka i nu då? Idag kör vi mellanbacken här i Persåsen. Och den är ju, det är mycket ny snö i backen så det kommer gå väldigt trögt idag. Åh gud, vad glad jag blir att du säger så. Det går lite långsammare. Ja, och då behöver du inte bromsa så mycket utan nu är det bara att stå på. Bra att du säger det där med bromsningen. Hur var det jag skulle göra för att bromsa? Det känns viktigt. Använd varje kroppsdel du kan ifall att du ser att det blir en fara. Okej. Och jag ställer samma fråga till dig. Varför är det så få vuxna som gör det här? Borde man göra det här även när man inte har småbarn och utåker utan utåka själv? Självklart. Jag tycker det här är en aktivitet för alla. Stora som små. Om du jämför det här med slalom då, vad skulle du säga är skillnaden? Jag känner ingen skillnad. Utan alla kan vara med. Det här är bättre. Ja, framförallt så är det mycket enklare sport än att åka slalom. Jo, vi får se enklare. Vi får se hur det går för mig här. Okej, kör ni barn nu så ska jag försöka följa efter. Får vi se hur det går här nu då. När vi ska hoppa på här. Nu ska jag hoppa på här. Så kör vi iväg. Klara, färdiga. Och kör! Det ska vi se. Ja, det är sådär. Nu kommer någon sväng här. Oj, nu ska vi se. Där. Ja, det gick ju bra. Det här gick lite långsammare. Det här var det lagom. Oj, nu blir jag omkörd också. Vad fan? Det går ju inte. Nu måste jag komma ikapp här. Ja, jag kämpar på här. Och så lämnar vi väl tillbaks till studion här. Får vi se om jag kommer ner. Ja, ner kommer jag alltid. Men alltså... Det är bra. Vilken insats han har gjort den här morgonen. Men alltså vill man inte säga Marcus för bövlen, kryp ihop. Böj dig ner. Ja, så att som inte, killen i gult. Som han där, ja. Ja, det blir lönnad då. Bättre kurvor, ner med rumpan. Ja. Här sitter vi och låtsas som att vi vet. De gör ju faktiskt en svensk kupp i denna sporten. Ja, bra jobbat Marcus. Verkligen. 9:15.